Ja, det var så att när jag var ung så kom jag på ett trick. Jag kan stoppa in en massa mynt i näsan. Jag tyckte inte det var tillräckligt där. Alltså stoppa in saker i näsan. Det finns andra ställen att stoppa in saker och ting i så fall. Du får inte en 500 000 kronor att stoppa upp i näsan. Det räcker inte riktigt för mig heller. Tack för att du kom.